Ni är alla varmt välkomna idag till Karlstad domkyrka. Idag firar vi tacksägelsedagen och det firar vi idag med den fina skottkärran med alla Guds goda gåvor som vi kan få ta del av och köpa sen i församlingshemmet vid efterföljande kyrkkaffe. Temat för dagen är lovsång och till vår glädje ska vi få höra vacker körsång också idag. Vi säger välkommen till er som är här och ni som lyssnar och ser på oss via digital sändning. Idag följer vi första årgångens textläsningar och de finns i psalmboken på sidorna 1597-98. I psalmboken. Kollekten idag är en rikskollekt och den går till Sveriges kyrkosångsförbund. Och kollekten kan swishas eller läggas i korgar vid utgången efter gudstjänstens slut. Jag ska läsa ett litet papper ifrån kyrkosångsförbundet. Idag på tacksägelsedagen tas kollekt upp till kyrkosångsförbundet i Svenska kyrkan. Sången i kyrkan ger vingar till glädjen och bärkraft till sorgen. Kyrkosångsförbundet har till uppgift att informera, utbilda och inspirera kyrkomusiker, körledare och alla barn, unga och vuxna körsångare som finns i Svenska kyrkans församlingar. Så att sången fortsatt kan klinga starkt. Det är kollekter från församlingarna som bekostar kyrkosångsförbundets verksamhet för att förbundet ska kunna fortsätta att arbeta för körsången i Svenska kyrkan. Vädjar vi idag om en rikt och god kollekt. Luleå och Linköping i september 2024. Och vi ber. Nej, vi ska också läsa att vi firar mässa innebär att det är nattvard. Och vi tillämpar intinktion, vilket betyder att du får ta emot brödet i handen och sen själv doppa det i vinet. Det går också bra att istället få en välsignelse. Då lägger du din ena hand på din vaxel och som tecken till prästen så får du det. Våra oblater är glutenfria och vinet är alkoholfritt. Och som sagt, då är ni välkomna till kyrkkaffe i församlingshemmet efteråt. Där vi då har skördeaktion. Vi ber. Gud, vi samlas i ditt namn och ber om ditt stöd. Visa oss vägar som leder till liv. I Jesu namn. Amen. Då får vi lyssna på klockringningen. Thank you.
får vi hälsa varandra välkomna i Faderns och Sonens och den heliga Andes namn. Amen. Till dig som ger liv, ger vi lov. Idag står tacksamhet och lovsång i fokus. Livet är kanske inte alltid så enkelt. Och ibland kan tacksamhet till och med kännas svårt. Kanske rent av provocerande. Men den glädje och tacksägelse som vi lyfter fram idag, det är den tacksägelse och glädje som inte flyr för livets svårigheter. Den glädje och tacksamhet som ger oss kraft att uthärda. En glädje och en tacksägelse som hör ihop med hoppet. Så idag ljuder tacksamhetens lov som ett ljus i mörker. Dig vi lovsjunger ärar, Jesus det fattigas konung, sjöng jag i min barnkör. Och det finns också i psalm 443. Och vi sjunger som barnen en gång. Vi ärar och prisar dig mitt i vår verklighetskranka vardag. Vi ber vår bön om förlåtelse. Jesus Kristus, jag kommer till dig i längtan efter upprättelse. Jag har brustit i kärlek till dig, till skapelsen, till mina medmänniskor och mig själv. Förlåt mig. Möt mig enligt ditt löfte att ta emot alla som söker dig. Och Gud som är oändlig i sin kärlek, älskar dig, befriar dig och förlåter dig. I Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Amen. Låt oss tacka och be. Tack Gud för att du möter oss med förlåtelse och ger oss kraft att leva. I Jesu namn. Amen. Thank you.
Gud, helige starke Gud, helige barmhärtige frälsare, du evige Gud, förbarma dig över oss. Vi ber dagens bön. Gud som har skapat världen, vi tackar dig för arbete och vila, för dag och natt, för människor och djur och för allt det sköna i din värld. Främst tackar vi dig för din största gåva, Jesus Kristus, som omsluter allt med välsignelse. Din är äran i evighet. Amen. Jag ska läsa introduktion till dagens gammaltestamentliga läsning. Kung David ville gärna bygga det första templet till Gud i Jerusalem. Men det blev istället Davids son Salomo som fick göra det. Salomos tempel, som vi säger. David hjälpte dock till genom att skänka guld och silver till tempelbygget. Även Israels folk skänkte gåvor så att templet kunde färdigställas. Och vi läser från första krönikeboken kapitel 29, verserna 10-14. Inför hela församlingen prisade David Herren. Prisad vare du, Herre, vår fader Israels Gud, från evighet till evighet. Dig, Herre, tillhör storhet och makt och härlighet och glans och majestät, ja, allt i himlen och på jorden. Ditt är riket, Herre, och du är den upphöjde härskaren över allting. Rikedom och ära kommer från dig, och du råder över allting. I din hand är kraft och styrka. Allt har du makt att göra stort och starkt. Och nu, vår Gud, tackar vi dig och lovar ditt härliga namn. Ty vem är väl jag och vad är mitt folk att vi själva skulle kunna ge sådana frivilliga gåvor? Nej, från dig kommer allt, och det vi givit åt dig har vi fått ur din hand. Så lyder Herrens ord. Vi tackar dig.
Dagens episteltext är hämtad från första Thessalonikerbrevet. Kort efter att Paulus har besökt Thessalonike skriver han det första brevet till de kristna i staden. Där undervisar han dem och berömmer dem för att ha bevarat tron. Vi läser sluthälsning i brevet i första Thessalonikerbrevet kapitel 5, verserna 16-24. Var alltid glada, be ständigt och tacka hela tiden Gud. Gör så, det är Guds vilja i Kristus Jesus. Släck inte anden, förakta inga profetior, men pröva allt. Ta vara på det som är bra och avhåll er från allt slags ont. Och han som är fridens Gud, helga er helt igenom. Och må er ande, själ och kropp bevaras hela och oskadda, så att det är utan fläck när vår Herre Jesus Kristus kommer. Han som kallar er är trofast. Han ska åter åstadkomma det. Så lyder Herrens ord. Gud, vi tackar dig.
Då får vi öppna våra hjärtan och höra dagens heliga evangelium som är hämtat från Lukas evangeliets 17 kapitel, verserna 11 till och med 19. Under sin vandring mot Jerusalem följde Jesus gränsen mellan Samarien och Galileen. När han var på väg in i en by kom 10 spetälska mot honom. De stannade på avstånd och ropade: Jesus, mästare, förbarma dig över oss. Då sa han till dem: gå och visa upp er för prästerna. Och medan de var på väg dit blev de rena. En av dem vände tillbaka när han såg att han hade blivit frisk. Med hög röst prisade han Gud och kastade sig till marken vid Jesu fötter och tackade honom. Han var samarier. Jesus frågade: blev inte alla 10 rena? Var är de 9 andra? Är det bara den här främlingen som har vänt tillbaka för att ge Gud ära? Och han sa till mannen: stig upp och gå. Din tro har hjälpt dig. Så lyder det heliga evangeliet. Är ditt bästa idag? Det är min Hedda som brukar fråga så. Och så får vi fundera lite på vad vi är extra tacksamma för just idag. Svaren varierar. Det kan vara allt ifrån goda köttbullar i skolmatsalen till pärlplattor eller tacksamhet för att vi har det mysigt och får vara tillsammans. Hos barn finns glädjen och tacksamheten helt naturligt. Var alltid glada, be ständigt och tacka hela tiden Gud, skriver Paulus till församlingen i Thessalonike under sin andra missionsresa. Här är han ute efter att skapa hopp. Hoppet om evangeliets glädjebudskap. Hoppet om att Jesus finns för alla människor. Var alltid glada, be ständigt och tacka hela tiden Gud. Det är lovsången. Det är glädjen, det är tacksamheten som står i fokus idag. Den tacksamhet som är vårt svar på Guds gränslösa nåd. Vår kristna tro är så centrerad kring vad vi får ta emot. Vi får ta emot kärlek, trygghet, hopp, förlåtelse och upprättelse. Men idag står fokuset riktat mot tacksamheten och lovsången. Alltså vårt svar till Gud. Vår reaktion på allt det där andra som vi får ta emot. Idag är det vi som är den aktiva och agerande. Vi som ger och Gud som får ta emot. Allt vi får av Gud får vi ta emot eftersom Gud är barmhärtig och nådefull. Inte för att vi på något sätt förtjänar det. Gud kan aldrig stå i skuld till någon enda av oss. Och vi kan heller aldrig kräva Guds nåd eller några andra fördelar överhuvudtaget. Därför blir tacksamhet och lovsång
den enda rätta responsen när vi upplever Guds godhet. Var är alla de andra? Frågade Jesus när den ensamme samarien kom för att tacka. Kände de övriga 9 som också blev botade och bara skuttade iväg att de hade förtjänat att bli friska? Det vet jag inte. Det vet vi såklart inte. Vi vet bara att det inte är självklart att helande, befriande och upprättelse väcker tacksamhet. Vi kanske tar den för given. Eller kanske står vi ibland fast i bitterhet för att vi tycker att vi förtjänar bättre. Trots att vi aldrig kan prestera fram Guds ingripande i våra liv är vi ändå kallade att fortsätta tjäna Gud och fortsätta tjäna varandra. Guds tro ger inga garantier. Guds tro vaccinerar inte mot olycka, sorg eller besvikelse eller sjukdom. Guds tro ger oss inte heller lättare ryggsäck genom livet. Men kanske ger den oss en starkare rygg att bära ryggsäcken med. Så varför tror vi? Varför samlas vi överhuvudtaget för att fira högmässa idag? För att vi som sitter här, vi som knäpper våra händer och ber för världen och varandra, på något sätt har mött Gud i vårt eget liv. Någonstans på livsvägen har vårt innersta väsen, vårt hjärtas innersta rum, berörts av helighet. Någonstans på livsvägen har vi förstått, eller åtminstone anat, att vår egen lilla berättelse är en del av den stora berättelsen. Det är stort. Kanske är det allra största. En av mina favoritförfattare heter Liselott J. Andersson. Hon skriver så här om att plötsligt upptäcka att Gud faktiskt finns med som en helt naturlig del av livet. Jag citerar. Den första gång du såg mig, det var en dag av höst. Inte skönhet, mognad och skörd, men dödens vissna löv. Jag kan inte säga om du kom som en vind, en sång eller en oväntad sol. Jag kände dig först som en befriande gråt. Efteråt var allt så stilla, som efter ett kärleksmöte eller en svår förlossning. Efter den dagen, en stav i min hand, en karta och en osynlig färdkamrat som kommit och gått. Jag har velat vandra sakta för att aldrig missa dina oanmälda besök. Skatter har jag ofta letat i det mörka. Det var där jag första gången såg dig och blev sedd. Slutcitat. Jag är präst eftersom jag vill dela med mig av allt det där fantastiska som jag själv har fått ta emot av Gud. Få dela hoppet i att vi aldrig någonsin står ensamma, hur mörkt livet än tycks vara. För att få lov att dela glädjen och kärleken. Hjälpa människor att inse att du är faktiskt älskad. Precis så som du är. Världen kan tyckas hopplös. Människor kämpar och sliter och oroar sig och förtvivlar. Krigen rasar och fruktansvärda bilder möter oss varje dag när vi slår oss ner i tv-soffan för att se på nyheterna. Var finns källan till tacksamhet och lovsång mitt i allt det där? Svaret är överlevnad. Svaret är att allt det inte är möjligt. Det är inte möjligt att leva i en vardag utan hopp. Svaret är att trots mörker ändå alltid plocka fram ljuset, tacksamheten och lovsången. Var alltid glada. Be ständigt och tacka hela tiden Gud. Små korn av ljus finns alltid även i det svartaste mörker. Jag såg ett reportage från krigets Gaza igår kväll där ett gäng glada tjejer fick träna boxning mitt i ett tältläger och ett pariserhjul till barnen sattes upp.
Barnen strålade av glädje, mitt i det helvete som är deras vardag. En liten ljusglimt mitt i det svåra. Glada barnskratt mitt i hopplösheten. Vad är ditt bästa idag? Vad har du i ditt liv som du vill lyfta fram i tacksamhet och lovsång? Idag får du göra det. Imorgon också. Och nästa dag. Och nästa. Vi får knäppa våra händer och säga tack. Det är inte naivt eller barnsligt. Det är livsnödvändigt. Utan ljuset, utan livets små korn av tacksamhet, så överlever vi inte länge. Vi behöver få rikta vår tack och vår lovsång till Jesus, de fattigas konung. Vi behöver få prisa och ära att vår lilla berättelse är en del av Guds stora berättelse. Vi behöver förstå att vi, trots allting som är så hemskt, ändå är älskade av den där kärleken som sträcker sig bortom allt mänskligt förnuft. Tacksamheten och lovsången är vårt svar till Gud. Vår respons på att hoppet ändå finns i form av alla dessa små glädjeämnen i livet. I ett barns skratt, i höstens färger, i en god väns röst, ett leende vi möter, i musiken, i omtanken och ett lyssnande öra. Mormor, vad var ditt bästa idag? Det bästa idag, Hedda, var att jag fick hämta dig på fritids, att vi cyklade hem i solen, att vi åt pannkakor med blåbär och pärlade pärlplattor. Men det allra bästa var att vi fick vara tillsammans. Barn är så kloka, så spontana och omedelbara. Vi vuxna har så mycket att lära av barnen. Tacksamhet och lovsång kommer helt naturligt för barn, oavsett om man sitter i en trygg kökssoffa hos mormor eller får åka Paris i jul i ett tältläger. Sök alltid efter livets små glädjeämnen, även om det är mörkt. Var snäll. Ge någon annan ett uppmuntrande ord. Vi ska vara barmhärtiga, så som Gud är barmhärtig. Inte för att få gentjänster från Gud, utan för att Gud är god och enbart god. För att Jesus har kommit till oss i en tjänares gestalt, så ska vi tjäna varandra. Låt oss ta emot allt det där goda som Gud ger oss i djup tacksamhet. Och låt oss gå i frid och tjäna Herren i jublande, uppriktig glädje. Amen. Ska vi tillsammans få bekänna vår kristna tro i trosbekännelsen? Du som kan och vill får gärna stå upp. Vi tror på Gud Fader, allsmäktig, himmelens och jordens skapare. Vi tror också på Jesus Kristus, hans enfödde son, vår Herre, vilken är avlad av den helige ande, född av jungfrun Maria, pinad under Pontius Pilatus, korsfäst, död och begraven, nederstigen till dödsriket, på tredje dagen uppstånden igen ifrån de döda, uppstigen till himmelen, sittande på allsmäktig Gud Faders högra sida, därifrån igenkommande till att döma levande och döda. Vi tror också på den helige ande, en helig allmänlig kyrka, det heliga samfund, syndernas förlåtelse, det dödas uppståndelse och ett evigt liv. Thank you.
Vi ber kyrkans förbön. Gud, du som vill leda oss närmare dig, närmare varandra och närmare oss själva. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Livets Gud, hjälp mänskligheten att leva i tacksamhet till dig. Tack för solen och jorden, för barnen och de vuxna, för allt som lever och rör sig. Vi kommer till dig med vår glädje över att världen finns till.
Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Kärlek. Kärlekens Gud, hjälp kyrkan att leva i tacksamhet till dig. Tack för Jesus, vår vän och befriare. Tack för kyrkorna och människorna där. Tack för gudstjänsterna och möten på djupet. Vi kommer till dig med vår glädje över kyrkan. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Hjärtats Gud, hjälp oss att var och en att leva i tacksamhet till dig. Tack för vänner och bekanta, för hus och för hem, för allt som gör oss gott. Vi kommer till dig med vår glädje över livet. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Vi ber för vårt stift, för biskop Sören och alla församlingar och all verksamhet som finns här. Vi ber för möten mellan människor, för gemenskap, för trygghet. Vi ber också för våra systerkyrkor runt om i världen. I Borgå-gemenskapen ber vi idag särskilt för kyrkan i England, Truro stift med biskop Hugh Nelson. Och för norska kyrkan, Tönsbergs stift, biskop Jan Otto Myrseth. Och i svenska kyrkan så ber vi idag särskilt för Strängnäs stift och biskop Johan Dahlman. Gud, vi ber också idag särskilt för de som har döpts i vår församling. Idag ber vi särskilt för Cornelia och för Astrid. Låt dem växa i tro, välsigna och bevara dem och deras familjer nu och alltid. Gud, din nåd bär i liv och död. Vi minns och tackar för dem i vår församling som genom döden har tagits ifrån oss. För Ryno Peter Niklas Deneo, i en ålder av 51 år, 4 månader och 12 dagar. För Olof Folke Nilsson, i en ålder av 88 år, 11 månader och en dag. För Sally Elisabeth Vallo, i en ålder av 73 år, 9 månader och 10 dagar. Och för Monica Margareta Yngve, i en ålder av 87 år, 4 månader och 11 dagar. Gud, vi ber för alla som sörjer. Omslut dem med din tröst. Låt evighetens ljus lysa för levande och döda. Tack Gud, du som är höjden och djupet, början och slutet och livet i livets djup. I Jesu namn. Amen.
Öppna era hjärtan för Gud. Låt vår tack till Gud strömma fram. Allsmäktige Fader, helige Gud, dig vill vi prisa och välsigna genom Jesus Kristus, vår Herre. Han är ditt eviga ord som går ut över jorden för att möta människor och gripa in i deras liv. Över hela jorden sker under, då människor känner igen din son, vår frälsare. Av honom lär vi ditt namn som är Fader, och ser i honom din kärlek. Därför vill vi med dina trogna i alla tider och med hela den himmelska härskaran prisa ditt namn och tillbedjande sjunga. Lovad är du, himmelens och jordens Herre, som så älskade världen att du gav den din enda son, för att den som tror på honom inte ska gå förlorad utan ha evigt liv. Vi tackar dig för den frälsning du berättat oss genom Jesus Kristus. Sänd din ande i våra hjärtan och tänd en levande tro. Helga genom din ande detta bröd och vin, gåvor av jordens frukt och människors arbete som vi bär fram inför dig. Vi tackar dig för att vi genom dem får del av Kristi kropp och blod. Den natt då han blev förrådd tog han ett bröd, tackade, bröt det och gav åt lärjungarna och sa: tag och ät, detta är min kropp som blir utgiven för er. Gör detta till min åminnelse. Likaså tog han bägaren, tackade, gav åt lärjungarna och sa: drick av den alla. Denna bägare är det nya förbundet genom mitt blod som blir utgjutet för många till syndernas förlåtelse. Så ofta ni dricker av den, gör det till min åminnelse. Din död förkunnar vi, Herre. Din uppståndelse bekänner vi till dess du kommer åter i härlighet. Helige Fader, vi firar denna måltid till åminnelse av din sons lidande och död, uppståndelse och himmelsfärd. Av livets bröd och välsignelsens bägare ger du oss att äta och dricka. Intill den dag han kommer åter i härlighet. Vi ber dig, se till hans fullkomliga och eviga offer, med vilket du har försonat världen med dig själv. Låt oss alla genom den heliga anden förenas till en enda kropp och fullkomnas till ett levande offer i Kristus.
Genom honom och med honom och i honom tillhör dig, Gud Fader allsmäktig, i det heliga andens enhet, all ära och härlighet från evighet till evighet. Amen. Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat, låt ditt rike komma, låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran, i evighet. Amen. Brödet som vi bryter ger oss delaktighet av Kristi kropp. Så är vi, fastän många, en enda kropp, ty alla får vi del av ett och samma bröd. Herrens frid vare med er. Kom, allt är tillrätt. Thank you.
mitt emot vår Herre Jesus Kristus, och han bevarar oss till evigt liv. Amen. Låt oss tacka och be. Gud, tack för dina gåvor, din kärlek, din förlåtelse, din närhet. Tack för att vi får gå från denna nattvard med din son i våra hjärtan. Hjälp oss att bära hans kärlek vidare. Amen. Låt oss tacka och glöva Herren. Ta så emot Herrens välsignelse. Herren välsigne er och bevara er. Herren låter sitt ansikte lysa över er och vara er nådig. Herren vänder sitt ansikte till er och giver er frid. I Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Thank you.
innan vi önskar varandra Guds frid så vill jag passa på att tacka vår fantastiska kör. Tack för att ni var med och sjöng idag. Tusen, tusen tack. Låt oss gå i frid i vår Herres Jesu Kristi namn. Amen.